Hallå det är samma Afife här och välkomna till denna Di De Maria Man of the Match spelare-review, Player Review, ni får kalla det vad ni vill. Men det är faktiskt också den första på FIFA 14, jag använde exakt samma lag som gjorde en squadbilder på ett för ett par dagar sedan. Och det var därför jag inte gjorde någon gameplay också, för jag tänkte... Det är ingen det är att använda samma gameplay två gånger och det hade bara blivit dumt. Så jag tänkte varför inte göra två videos igen, eller vad man säger. Och varför inte visa hur bra jag tycker Di Maria är? För jag tycker han är en väldigt, väldigt bra spelare. Han ser, hans kort ser bra ut, han är en central offensiv mitt eller han börjar som en centermitt. Men du kan ju göra han till en central offensiv mitt, jag rekommenderar det. För jag tycker centermitt är lite för djupt. Eller lite för, mer, för mycket försvar för Di Maria. Men som det ser, jag använder honom i det här laget, det tycker jag är ett väldigt, väldigt bra lag och eh, han spelar väldigt bra i det laget. Jag tänkte, jag vill inte bygga för dyrt lag för då kommer han inte spela så jättebra. Men här ser vi hans stats och man ser att han är en höger mitt. men det är han ju inte utan han är ju bara det på sina stats. Så det står ju bara att han är höger mitt helt enkelt utan han är ju inte det utan det är bara så, det de ändrar det aldrig, jag vet inte riktigt varför. Men här ser vi hans stats, han har 97 inlägg, 97 eh, dribbling tror jag det var. Han har 99 skottkraft men jag är väldigt besviken på hans skottkraft. Jag tänkte, jag gjorde ett långskott ibland, jag vet inte hur bra långskott han har. Men då gjorde jag liksom att Ja, Jag tänkte han har väldigt bra skottkraft, då måste han kunna skjuta från långt håll. Men det, han var också jättebra när det gällde det, jag vet inte riktigt varför det var så. Och Sen såg ni där också, han hade hög, hög i arbetskraft och det hade han inte från början Di Maria. Jag tror han hade medium låg eller något sånt. Så det är väldigt konstigt att han har ändrat det väldigt mycket. Men jag visar en chans här Di Maria och jag kommer visa, kolla vad är det där för skott, helt seriöst. Man har betalat 500 000, okej okay, jag gjorde inte det, jag fick han i ett pack. Men jag förväntar mig lite mer av 99 skottkraft. Men som ni ser, han är vid rätt ställe vid rätt tidpunkt, han är väldigt bra på det, han spelar lite som en anfallare Di Maria. Jag tycker han är väldigt bra när det gäller det och... Eh, ja, detta är ju tre matcher i division 1. För jag vill gärna spela matcher i division 1 så att jag inte skulle spela bara för att gå för mål på Di Maria. Utan jag vill spela honom i riktigt tuffa matcher Och för att se verkligen hur bra han är och som ni ser Väldigt bra dribbling, jag tror det är absolut hans bästa grej. Bara dribbla och sen skjuter han. Som jag sa, väldigt dåligt skott igen, det var hans dåliga fot. Han har inte så jättebra fel fot, men ändå. Man förväntar sig lite mer. Men det är ett väldigt fint fake shot och sen det där var ett bättre skott, men det var inte riktigt lika bra placerat. Så målat den tog den ändå. Men som ni ser, han gör löpningar och det är det viktigaste. Han har hög, hög arbetskraft. Det att han är överallt på planen så jag ser han hela tiden på planen och han löper väldigt mycket vilket är riktigt nice. Och det är därför han gör det i målet i 87 minuter så jag gör faktiskt att jag vinner den här matchen. Och sen ser vi Di Maria vid rätt ställe vid rätt tidpunkt igen. Han löper som en anfallare vilket jag gillar. Så han blir som en annan anfallare vilket jag riktigt gillar för att det är problemet jag har haft med 4-3, jag har inte riktigt gillat den på 4-14 som jag gjorde på 4-13. Och det är bara för att Higuain som i detta fallet är min anfallare, han blir alldeles för ensam och de på kanten, det enda de kan göra är att slå men Di Maria han går upp så jättemycket så han blir som en, annan, en till anfallare så Higuain behöver inte vara där hela tiden. Vilket jag verkligen gillar, men som ni ser, han kan så straffar också. Han går åt rätt håll men straffen är så perfekt slagen av Di Maria att målvakten har inte en ärlig chans. Så det är riktigt, riktigt nice, han är väldigt bra på straffar, väldigt bra på allting så Ja, Han är en väldigt bra spelare, som ni ser, han är ganska stark också. Jag tror, de flesta, när man tänker höger mitt i Marias, tänker man att han har 40 styrka. Jag tror faktiskt han har 70-75 någonting på sitt kort, vilket är riktigt nice. Och Som ni ser, som jag sa, han löper som en anfallare, så han är väl rätt ställe vid rätt tidpunkt. Kunde inte avsluta det här, men han var väldigt nära. Och nu ska jag berätta om det som är det bra och det är att han har väldigt bra dribbling, det är precis det jag har visat nu. Han kan dribbla bort 10 spelare utan problem. Han eh, har väldigt bra passningar, jag tycker hans passningar är väldigt bra, ganska överraskande bra faktiskt. Eh, han spelar nästan som en anfallare som jag sa innan, han... Eh, han går upp som en anfallare vilket jag verkligen gillar för att det gör att, ja, som jag sa innan, han kommer inte hygga kommer inte vara så ensam utan han kommer ja, vara, ha två anfallare kommer känna kännas som. Och Sen han är väldigt bra på huvudet, jag tror han har 70 i men, eh, men han vann väldigt många nickdueller i mitten, jag visar två, tre stycken tror jag. Och Han, han hade väldigt, väldigt bra nickduell, han, jag tror han vann alla som han eh, gick på, så det var riktigt nice. Och så är på straffen, helt perfekt slagen, väldigt, väldigt bra straff. Men nu kommer det minus och det är faktiskt egentligen inte jättestora minus. Och Det är att han är ganska sällsynt, han är en man of the match, han var ute i 24 timmar och jag hade väldigt tur att få honom i ett pack så jag kommer nog att ha kvar honom ganska länge. Han är sällsynt men köper ni honom nu så kanske ni får han för 420-450 000 och sånt. Vilket jag tycker är ett väldigt bra pris, jag rekommenderar att köpa honom för han är en väldigt bra spelare. Och att han är central officer mitt gör också ett plus. Men jag skrev inte det för det var inte riktigt så jätteviktigt. Men det var, det var också ett plus där att eh, han är central officer mitt och Di Maria passar verkligen så det är väldigt snabb, väldigt bra dribbling som ni redan vet, men ibland kan skotten vara riktigt dåliga av någon anledning. Han har 99 skottkraft och jag har märkt det. Jag har spelat med vissa spelare med 99 skottkraft och det känns som att de har blivit sämre. Att de får sämre skottkraft, skottkraft ibland. För jag spelar med Gerard, Team of season, som jag också fick i ett pack och hans skott var riktigt dåligt ibland. Men jag hoppas att du tar den här videon, jag kommer fortsätta med player-reviews om ni verkligen tyckte om dem så tryck gärna på gilla-knappen om ni tyckte om detta och ni vill att det ska komma mer. Men jag hoppas att du tar om detta och vi ses. Hej då!